Thì quý vị và các bạn biết ja, vad vi spelar nu, det vet jag inte riktigt. Disney är det i alla fall. Flytta tillbaka. Och här ska man då göra lite olika saker. Och vi vet inte riktigt vad det första gången vi testade. Det var någon, jag kommer inte ihåg vem det var, som sa det, men du kan ju spela det med dina barn. Men nej, vi får se. Men ja, fortsätt. Okej, nu sparar han. Nu ska vi se här. Nu ska man välja. Det står inte vad de olika är här. Välj värld på vi då. Vi kan väl börja med den här. Och sen ska vi ta ljudinställningar. Och så stänger vi av det här nästan helt. Och då kan vi höja lite på vanliga micken. Spelarrösterna får vara lite halvhöga. Vad gör du, Zack? Dialog, fast hoppade lite bak. Ja, men vad det här är... Känsligt skit. Den är det som ska vara så, och den ska vara så. Jaja, nej. Jag hoppas det bra nu. Så där grafiken har jag ingen aning om vad den är. Vi tittar bara för... Okej. Jaja, det får vara så. Skitsamma. Nu ska vi välja en värld. Det finns pirat. Okej, man måste börja med piraten. Så ska vi se, då ska vi göra så att Leo och Zack ska få spela det här också. Efter... Va? Jag tänkte att kanske du kan hjälpa mig. Vi ska rädda honom, tror jag det säger. Ja, tja. Titta vad vi fick på oss. Vilken ska vi vara? Musse Pig, och sen är det någon rymdgubbe. Kalle Anka. Kalle Anka vill jag vara. Vill du se ut som Kalle Anka? Ska vi se om det är fler först innan du väljer? Då kör vi Kalle Anka då. Och sen den får börja. Ja, jag visste att du skulle stanna. Ja, jag hoppas att ljudet blir bra så det återstår att se. Vi vet ju inte alls än. Hitta Hex utmaningsmaskin och visa honom vad du kan göra. Tror du att du kan utklara med det? Han är det som är den dumma vi ska utmana här. Vad händer egentligen, tror ni? Ta han skatten? Eller... Oj! Det var en fälla, han kunde inte ta skatten. Nej. Leo, kan du berätta lite vad som kan hända? Vi ska spela. Prata lite högre. Vi ska spela! Ja, och hur spelar vi? Oj! Nu kan ta skönt åt dem. Ja, då får vi... Vad är det vi fick? Pengar. Här står att vi ska bygga en kanon. Hur snurrar vi på... Okej, vi kan inte snurra på hela spelplanen. Vi får väl helt enkelt springa. Här är någonting här. Det är Musse Pig. Så är det Musse Pig då? Här är någonting... Oj. Så fick man inte göra. Jag tyckte det såg ut som att man kunde hoppa ner där nämligen, men nej. Oh, vad hittar vi för någonting? Kanon. Åh, så ska vi dra ner den. Vi följer pilen, ser du det? Ja! Nu skulle vi bygga en bro, tror jag. Och hur gör vi det, tror du? Vi ska använda kanonen, tror jag då. Nej, vi håller på att testa lite om det är... Oj! Nu kommer det massa fiender. Vi testar om spelet är barnvänligt eller inte. Det är ju mycket det här med att hålla reda på rätt knapp och använda massa tidigare. Alltså barnvänligt är det ju, men...
om en treåring klarar av det, så jag menar. Titta! Jag har snart fångat alla. Som är i... Sluta flyga! Ja! Säg. Like a boss. Like a boss. Jag fick en skatt. Fick en skatt? Ja. Den är låst, den skatten. Vi behöver en nyckel till den. Oj. Jaha, jag tror det är dags att använda den här kanonen. L, är det den? Nej. Ja! Där var någonting. Och de. Ja! Och den. Ja! Och hur ska vi kunna ta den som är långt där uppe? Nu får vi hoppa av den här. Så. Och så fick vi... Alltså det var ju lite segt det här spelet. Barnen kan väl tycka att det är lite kul att springa runt. Oj, där var en till där. Barnen kan väl tycka det är kul att springa runt i. Men det är väldigt mycket med att hålla reda på rätt knappar och så. Aj! Ja! Skjuter vi på oss själva. Aj, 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 aj! Ja, vet ni vad det där är? Ett får? Ja, jag vet inte varför vi har ett får. Vad roligt tyckte du? Aha, tryck på A för att hoppa hopp. Tryck på A i luften för att dubbelhoppa. Det är sånt här barn ska jag kunna. Oj, nej! Här var också fin då. Då hoppar vi på dem med fåret. Ja, fårskallar! Vi hoppar på dem. Vi hoppar på dem, ja. Vänta, tryck på X för att använda vårt vapen. Jaha, det var hoppet som var vapnet. Okej då. Vad är det här? Vi får hoppa av fåret, tror jag. Så, vad är det? Oj! Ja, vi kan gräva upp guld, titta. Jag vet inte om vi ska ha någon speciell stans. Varför är det har en fiskespö i handen? Nej, vi får väl skjuta in i den här. Ja, vi ska skjuta. Uppdrag, lämna nivån. Vi har nu klarat det här nu, tror jag. Vi har nog stannat den. Vad tror ni, barn? Har ni... Oj, det här är massa mer. Och här var här också. Ja, titta, där är en åsna. Ska vi hoppa upp på den? Vad gör åsnan? Han sparkar på den. Åh, vad seg han är. Ah, spring då, kalaskossa. Det var lättare utan den. Pappa. Ja. Vänta, varför? Ett svärd? Jaha, tycker du fiskespöet liknar ett svärd? Åh, vad ska vi göra nu? Varför har vi ett getingbo på huvudet? Ja, jag vet inte. Nyckel! Vänta, titta här. Oh, nej, nej, nej! X! Ja... Väldigt lustigt spel. Där har vi nyckel. Och där var ju en låst någonting där nere. Kommer du ihåg den låsta kistan? Hoppar vi ner hit. Nej, det kom pirater! Oj! En stjärna. Jag vet inte vad den gör. Ja, nu blev Kalle svart. Nu fick vi en paddel istället. Ser du det? Jag undrar var alla pirater kommer från hela tiden. Oj, förlåt förresten. Jag kom på det att mitt klickande måste ju störa jättemycket där jag hade den. Kom jag på. Ja, vet vad du gör? Ska Leo prova? Springer med den. Och du hoppar med den. Vill du prova? Ja. Vill du det? Ja. Varsågod.
så hoppar du med den gröna. Och så slår du med den blåa. Och trycker du på den gula om du vill skjuta med kanonen. När du är framme vid den. Det var ingen kanon. Jo, ni ser det här. Det är... Där ska vi upp sen. Det är lite svårt för tre åringar. Fixa det här spelet än. Men det är kanske någonting som vi ska spela tillsammans. Ska vi det? Det är kanske lite roligare än Toy Story. Trodde jag faktiskt inte, men det verkar vara det. Så, vänta. Jag ska prova om vi kan testa använda stegen. Ser ni att här... Oj, han steger här. Såja. Kan jag få spela dig? Mm. Slå på tunnorna där framme. Det gör du med den blåa knappen när du har sprungit fram till dem. Jaha, man kan hoppa på dem också. Så, och sen... Det gör vad du vill. Ja, så. Mm. Sen. Vad vill du göra? Så. Ska vi göra så att du installerar det på din egen dator istället? Så du kan prova lite hur du vill. Eller ska vi göra det tillsammans? Varför slår du på oss namn? Va? Är du? Elaking. Du är tuff nu. Var snäll mot åsnan. Lättroad, jep. Jag vet inte om alla syns i bild. Jag vet inte varför. Det andra Disney-spelet vi spelade och stängdes också min webcam av. Typ som vi inte ser oss själva när vi startar den. Så att, säkert också prova lite innan vi går in. Mm. Så. Vad du kan, Zacke. Wow. Tryck på den blåa knappen. Vilken är blå? Den. Nej, den är röd. Den är blå, ja. Den är. Typ. Fåret ska du stå på. Är för att gå närmare fåret. Går du, gör du med vänster tumme. Den. Sen är skillnaden på en tvååring och en treåring när det gäller simultan kapacitetsförmåga, bla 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 bla, nävarna. Du får skicka in det på vår dator. Ska jag skicka in det på er dator sen? Mm. Ja, det kanske vi kan göra. Men då får vi titta in i kameran och säga hej. Och glöm inte att trycka på gilla. Trycker han där. Men nej, det är nej som ska trycka. Det är folk som tittar som ska trycka. Ha det gött! Nej, jag satte halsen. Alltså.